Jag tänkte ta upp två eh, stora politiska frågor här eh, som jag tycker är viktiga. Dels handlar det om anställningstryggheten som har varit en stor fråga den här mandatperioden. Eh, vi vill förstärka den. Därför blir det mycket, mycket enklare att säga upp människor. Eh, vi har mycket höga elpriser nu. Vi håller på att gå ner i en ekonomisk lågkonjunktur. Ska många människor bli uppsagda så vill vi ge en större trygghet till alla 55 plus, som du är inne på. Så att de inte blir uppsagda först. Därför det är klart att det finns arbetsgivare som ser att du ligger i ett lite högre löneläge när du har 55 plus. Och gärna ersätter den där 55 plusen med en 25-åring som kanske har en mycket lägre ingångslön och tjänar stora pengar på det. Så vi är väldigt bekymrade utifrån ett ålderismperspektiv när det gäller försämringarna i lagen om anställningsskydd. Alltså det är de äldre eller seniorerna som är skyddsobjektet när vi talar om lagen om anställningsskydd. Och där har den här regeringen tycker jag, genomfört ett, ett, någonting som vi är missnöjda med och vill förändra framöver. Vi måste skydda den äldre arbetskraften. Självklart därför att eh, seniorer har mycket större kompetens och kunskap så våra företag kommer gå bättre. Arbetsplatserna kommer vara bättre om de är kvar. Men alla arbetsgivare förstår inte det. Utan De vill bara tjäna snabba pengar och byter ut så att säga, en yngre mot en äldre. Det är till att börja med en viktig strukturell fråga. Om man menar allvar med detta måste man förstärka lagen om anställningsskydd så att det inte blir så enkelt att säga upp. Nummer två, när det gäller sjukvården som vi är inne i är jag mycket mycket bekymrad över att yngre, friskare personer kan gå före med privata sjukvårdsförsäkringar. Och där skulle jag vilja uppmana alla partier att vi ska inte ha ett amerikanskt sjukvårdssystem i Sverige där friska, starka, rika personer kan köpa sig före i kön. För vi vet att det leder till att personer högre upp i åldrarna som är lite sjukare många av dem, inte alla, men många av dem, de hamnar längre bak i kön och får inte sin vård fastän de har betalat skatt under hela sina liv. Så de två frågorna tycker jag, är, är, tror jag är väldigt viktiga för att komma till rätta med detta.